Noob, det betyder newbie egentligen, fast det är översatt till online-slang som nybörjare då. Ja. Så det blir noob, newbie. Posa, om jag säger ordet kampa, vad tänker du på? Det är det tror att jag tänker på. Ja, det är, inom gaming-termerna så är kampa, det är någonting lite halvfult faktiskt. Och det är när man sitter väldigt långt bak, oftast med prickskyttegevär och håller och inte rör sig i fläcken och är feg. Och, ja. Headshot finns något som heter, du ska alltid försöka sikta motståndarna i huvudet för du gör min skada. Mm. Det gäller egentligen alla datorspel som finns. Sen så istället för att man sitter och skriver hahaha så skriver man ofta LOL, laughing out loud. Den har du säkert kanske hört. Ja. När man sitter och spelar, istället för att man säger att man spelar så säger man att man gibbar.